Ja, jag menar vänner. Det sägs ju här på forumet att den här ständigt en Mulle Mats aldrig kan få någonting gjort. Att arbete är någonting som man verkligen skyr som pesten. Må vara att med liksom 10 lillfingrar och 2 vänsterhänder så är jag inte någon speciellt duktig modellbyggare. Att sitta och ritsa små fönsterspröjsar i skala H0 och tegelstenar och sånt, det är ingenting för mig. Men däremot kan vi se här ett litet jobb som jag gjorde förra sommaren när jag var och köpte lite garderober på IKEA. Och det fanns alltså 3 varianter, antingen 2,36 höga eller 2,02 höga, och så fanns det 2 djuplekar, 60 cm eller 40 cm. Nu behövde jag ha en kombination då som var 2,02 hög och 40 cm djup för att passa in här i min källare. Och det naturligtvis var det de 3 alternativ som finns på IKEA, så täckte ju naturligtvis inte den här 4:e kombinationen som jag behövde. Så med hjälp av min vinkelslip så har jag skimsat lite och fått till en 202 hög garderob som bara är 40 djup. Och ja, det tog en stund, men nog fan kan jag arbeta och använda verktyg om man får göra det skala 1:1. Jag tänkte lite grann då visa nästa projekt som står på tur. Lite snygga kameraåkningar här, eftersom jag inte har lärt mig hur man redigerar och klipper videon, så får ni stå ut med att jag flyttar på kameran istället. Här har vi då en källartrappa som jag då har börjat ett projekt med. Sliter bort en gammal äcklig korkmatta och fått fram då limrest furubrädor under det. Sen har målat lite grann där på hitsidorna så att säga. Det här ska då kläs med ek. Jag har fått lite klickgolv över när jag la om golv uppe i gatuplanet. Och då tänkte jag att det skulle vara snyggt att ha det ner här för att sen då matcha den här snygga också bruna eller gråbruna klinken som jag har lagt här i källaren. Så vad gör då Mulle Mats? Jo, då gör han så här. Som de sjunger pojkarna i Pistvakt, en PX Pistols. Mats E gick ut i verkstaden efter en vinkelslip. Han varvade upp och det sprutade puskans bra. Ja, nu är vi då alltså i min beryktade verkstad. Och här är ju oredan och orenoveringen fullständigt total. Mitt favoritverktyg, självklart. En fantastiskt fin vinkelslip av Hitachis fabrikat. Som den har väl förekommit förr på forum. Det är det verktyg jag använder absolut allra mest av alla de jag har. Ett par andra favoriter är ju givetvis Volvo-verktyget, handsläggan och den stora huggmejselen. Det har ni ju sett när jag reparerat ett McLean-lok med de här grejerna. Med en schysst handslägga kan man slå om världen med häpnad, grabbar. Häromdagen så var ju också diskussion om att jag skulle ge mig in i tandläkarbranschen, och då drog jag mig till minnes att jag har ju faktiskt min Fluxbo som vi ser här. Borrmaskinen modell, lite mer anpassad för finborrningar. Så är det någon som känner att ni vill bli av med lite gamla plomber så är ni hjärtligt välkomna. Jag har nog lite borrar i lämpliga storlek. Ja, det finns nog rent av en huggmejsel till den också, men den här till exempel kanske skulle kunna passa. Ja. Annars om man nog ska göra lite mera fin lir, typ mecka med bilar och sånt där skit som jag har slutat med ändå, så finns det ju då en verktygstavla med diverse handverktyg här också. Så man kan hålla på och mickla lite. Men nu tänkte jag att vi förflyttar oss in till mitt så kallade hobbyrum. Vi går runt här i källaren igen. Så tar vi till vänster. Och så tar vi till vänster igen. Så kommer vi in då i det som en gång i tiden var tänkt att husera modelljärnvägen. Och här ser vi ju då platsen där snorskyttan Jularby fanns häromdagen. Känner vi igen. Och där bakom har vi skämsskynket. Där de här saxofonerna är inträngda på förträngning. Men det som jag tänkte visa nu, det är ju då att jag med lite överblivna klickgolvsbrädor har tänkt mig att bygga lite nya trappsteg här. Och här har vi sett att förberett projektet lite smått. Lite eller arbetsbänkar uppställda och brädor finns ju då ett antal här. Jag har faktiskt lyckats med att komma så långt att jag har en första provbräda sågad till det översta trappsteget. Men den har liksom inte ramlat på plats än av sig själv.
Men ja, det här ser ni att det faktiskt är grejer på gång som betyder arbete även för mig. Tänk att vi flyttar oss in i det beryktade så kallade kontoret. Skräpkammaren, ja, framförallt används som lager för min internetförsäljning av de rester som är kvar av mina modell-, järnvägs- och modellbilssamlingar som vi kan se här på lagerhyllan. Det finns också ett gäng små bilar där borta i Skala H0. Sen var det ett önskemål att man skulle avsluta en video med någon slags djur och från hembyn och så vidare. Nu är jag ju inte så förfaren som han Bylén så att jag kan klippa ihop videor. Så att jag har förberett det här lite grann. Vi ser om vi kan få till det här. Något sån här, en stillbild på datorskärmen bara. Från min hemby. Och sen så lite ljudsatt med enkla medel här. Ljudsättningen är helt enkelt ett tips från herr Bylén också. Man tar vad man haver, gör det enkelt, keep it simple. Jag har laddat ner Pitbull Skull från internet och bränt en CD av mig som jag kör en gammal CD-spelare. Ja, då tackar vi för idag.